5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 5, 50, höger 6, ner till vänster 5, 180, vänster 5 plus halv lång 80, höger 4 plus 180. Plus ner och lyft till vänster 4 plus 40, höger 3 halv lång till krön 200. Varning, vänster 3 nyper till fartdämpare, håll höger. Fartdämpare, håll höger. Till vänster 2 plus, höger 4 över krön. Vänster 5 lång, 80, höger 5 minus, förbi vägskäl 60, vänster 4 plus smalt, 40, höger 4 plus, vänster 5 och höger 4 plus 40, vänster 2 steninner, 100, vänster 4 plus 50, höger 5 minus 100, vänster 2 nyper 50, höger 6 över krön 450, kommer sen där borta, höger 3 minus sten inner till vänster 4 minus 60. Krön 60, ja. Och höger 5 minus 150, öppen höger 1 kommer sen, 150 här, öppen höger 1 är framme, in på asfalt.